God morgon. Det är nu den, vad är det, kan det vara den 8 oktober, en söndag. Och ja, jag är vid nya stationen Järp, för nu har tågen äntligen börjat gå här. Klockan är typ 20 över 9 nu, så jag ska ta det tåget som går 9.30 in mot Lund. För att jag ska åka och ta en titt på stationen i Åkarp också, men jag får väl ta en titt på stationen här först. Liksom. För stunden står ju den här nya gröna glasgrejen, vad detta nu kan vara för något, ja, som går över liksom spåren här. Det finns inte så jättemycket här, liksom. Det är ju ändå liksom en hyfsat liten station, men här finns lite bänkar och sånt. Här finns, om man går över det som ska bli en väg sen, som sen tar den på vänster, så hittar man cykelställ, typ några stycken. Hur många det är vet jag inte, men det är några stycken i alla fall. Det finns en hiss ner till båda spåren, spår 1 och spår 4. Spår 2 och 3 är ju i mitten, det är ju självklart. Men här finns en toalett också, inte öppen än, men ändå. Om ett tag kanske, om något tåg. Som antagligen ska vidare ner mot Malmö. Så. Mm. Ja, annars är det väl inte så jättemycket att se här uppe liksom. Här finns två biljettautomater där borta, men annars så är det inte så rasligt mycket grejer direkt. Det är någonting som ser ut som att det ska bli ett träd här, men det har inte kommit på plats än. Det finns en ramp ner liksom, ner mot Jockeborg och sådär också, så man kan ta sig ner till perrongen såklart via den här rampen. Så annars kan man ju ta trapporna. Det är det jag tänkte ta och göra. Jag tänkte ta trapporna ner till perrongen. Det ekar nästan lite här inne, men eller in och inne. Inne är det inte riktigt, men ändå. Ekar gör lite ändå. Så, nere på perrongen nu. Jag tänkte ta typ vad som finns här. Det finns de vanliga bänkarna med papperskorgar och grejer. Den skylten där, ser ni den? Ja, där har vi den. Den här skylten som visar när nästa tåg åker. Så ja, 09.30 mot Helsingborg. Vilket är precis det jag tänkte ta. Det finns en likadan längre bort där. Sen finns det också så att väderskydd, om man nu inte känner för att vänta under bron. Där finns också ett till sånt där väderskydd, så man kan inte bara skynda sig mot regnet utan också mot vinden. Här finns inga dörrar på den här. Alltså sådana automatiska dörrar som finns på en del andra sådana här. Men man kan gärna skydda sig här. Här är faktiskt lite varmare än ute. Det syns såklart inte, men det är ganska kallt ute. Jag vet inte hur många grader, det är kanske 6-7 grader. Det är inte alls varmt. Så ni får inte ha någonstans att vänta som blir uppvärmt av solen dessutom. Härligt. Man har ju sett såna här skyltar på en hel del stationer liksom, de här för lokförarna liksom, att stannar det tåg här om det tåg är si och så långt liksom, 80, 160, 240 meter brukar det finnas, 200 meter finns på de ställen också. Och de liksom står liksom klart liksom, men jag har aldrig sett dem att det står vertikalt så här, att det står 160 på det sättet, men det är väl lite en anpassning nu som man har fått göra i och med att det sitter ett stängsel där. Kommer också att ta sig förbi. Ja, och som jag nämnde i förra videon så går det inte så snabbt att gå i 80. Och ja, det kommer ju gå snabbare sen om ett tag, om några dagar. Jag vet inte hur lång tid det sagt kommer ta, men om ett tag i alla fall. De ska ju höja hastigheten. Det kommer inte vara 80 fall framtid i alla fall. Det vore ju dåligt ifall det var det. Ja, om ni inte redan har lyckats klara ut själva, så jag åker inte mot Åkarp. Jag åker in till Lund för att byta där liksom. Och sedan kommer jag till Åkarp. Jag hoppas att de fixar det i december sen, så att alla pågatågen mellan Malmö och Lund stannar på alla stationer liksom, så man slipper åka in till Lund om man nu ska till Åkarp. Nu åker jag inte till Åkarp särskilt ofta, det är nästan aldrig, men ändå. Thank you.
Så det är bara polisen och arrestvakterna som låser in tjuvarna. Så, var jag på stationen i Åkarp framme här nu. Tåget åker i väg där borta, så finner jag på spår 1 nu för södergående tåg här nu. Ja, de här vertikala skyltarna för vad lokförarna ska stanna, de sitter där. Här är ytterligare en sån väderskydd, regn och vind. Här finns ju ingenting där man kan vänta under någon bro eller så direkt, men här inne kan man vänta. Här finns ju typ bänkar, det finns någon sån här man kan bara stå lite som inte finns dem. Där de kan sätta upp sådana där posters snart, men den laddetal finns det ifall man vill ladda mobilen här. Jag vet inte varför det känns som man skulle hellre göra på tåget än liksom vid stationen. Men kommer man i 10 minuter innan avgång så käkar, för det kan vara värt det. Jag såg också det här liksom, förutom tegel och sådana här metallplåtar, så är det här liksom också som jag tror ska vara något konstverk också. Jag tror det ska föreställa några blommor eller något, men jag vet inte, det kanske är lättare att se från andra sidan liksom. Jag tänker, det finns ju motsvarande sak på andra sidan, och där ser man inte heller så jättemycket av vad det ska föreställa. Men någon konst är det ju. Här kommer dessutom tåg från båda hållen. Jag är ju den här stolen jag åker på i 2 ingångar. Så jag tänkte att jag ska ta en titt på båda 2 liksom, för det finns inte så jättemycket mer på perrongen direkt, förutom väderskydd och bänkar och grejer och lite konst. Men jag menar, det borde ju finnas mer uppe vid gatuplan här. Så okej, en del är här ju. Här är ju något mer tak. Här är mer sådana man kan sätta upp, och så ska jag biljettautomat ha dem, en avgångstavla. Och sen antagligen, jag såg grejer, för nu såg vi egentligen ovanpå Åkarpstunneln ju. De har ju liksom gjort en helt ny gräsyta där borta liksom, och ja, ovanpå tunneln. Trafikverket påstår ju att det skulle vara för att liksom binda ihop olika delarna och åka, liksom ta bort barriäreffekten lite på järnvägen. Vilket är en bra tanke, absolut. Jag ser också att det bara är typ 6 minuter tills vi tåg går tillbaka till Lund. Så jag kanske borde röra mig mot andra änden om jag ska hinna med det. Och ja, en hiss finns här också. Det får typ ner till perrongen. Och ja, nu är andra änden av perrongen här. Upp på andra sidan, här finns lite cykelställ. Sådana avgångstavlor. Och en sån avgångstavla också liksom, men inte så mycket mer, ser det ut som. Jag vet inte om det finns någon biljettautomat där, det borde konstigt ha en ingång utan några biljettautomater, eller om man har det i andra änden. Så får man väl ha det i den änden också, tänker jag. Ja. Så kommer vi ut på bron här. Inget trottoar är här, men det är ju markerat. Det är ju här bommarna var innan, de bommarna som låg ner typ 3/4 av tiden. De är borta nu, som tur är. Och dessutom så får man en ganska fin vip bort mot Malmö. Är det mitt tåg som kommer här? Det kan hända mycket värre än att det är det. Här finns inte så mycket heller. Här finns inte ens någon cykelställ. Det ser ut som att de ska göra något mer här. Men ja, jag borde nog röra mig tillbaka faktiskt. Och om nu mitt tåg är redan hela här borta. Jag trodde att tåget skulle räcka här, men jag har slitit i snävaste laget.
med att vi lämnar åka på kommer ut åka sen nu. Så var det allt jag hade för att bli lite bottenda på slutet, men jag känner ändå att jag fick ta en liten tid på var de båda nya stationerna har. Så. Ja, jag kanske ska ta och filma lite tåg vid någon av stationerna någon gång. Det kan mycket väl hända. Så ni får väl se till att hålla uppdaterade, prenumerera och sätta på notifikationer. Så vi ses i nästa video. Hej då!